Vitaminer och mineralämnen samarbetar med varandra i många processer i våra kroppar. De är kemiska ämnen, men hur fungerar de och vad skiljer de åt? Det ska vi ta reda på i den här filmen. Varför behöver man få i sig vitaminer och mineraler? För att det är bra för kroppen. Ja, det är för att kroppen ska må bra. Det behövs att vi ska överleva. Vi ska undersöka vilka uppgifter vitaminer och mineraler har i våra kroppar. Vi lär oss till exempel att vitaminer hjälper till att läka sår och hålla din hud frisk. Medan mineralämnena hjälper till med transport av syre i blodet och att stärka dina tänder och ditt skelett. Vad vet ni om mineral? Ja, det är inte mycket det. Ingenting. Vi får även reda på vad oxidanter och antioxidanter är för något. Och att vi ska äta en varierad kost för att få i oss alla vitaminer och mineraler som kroppen behöver.